I dagens sparpodd har vi med oss Strand småbolagsfondsförvaltare. För ämnet är småbolag, som ni älskar. Men vad är småbolag och är alla småbolagsfonder investerade i riktiga småbolag? Sen kommer vi ta upp en hel del aktiecase där förvaltaren ser stor potential och varför han tror på dem. Jag säger varmt välkommen Johan Thorén. Tack så mycket, Ara. Eh, Småbolags-Johan kallas det för. Ja. Och det är ju för det som vi ska prata om, småbolag. Man kan väl säga så här, det har varit en period där det gick jättebra småbolag, en period när det gick sämre på börsen generellt och sen en period där det nästan bara gick sämre för småbolagen, medan storbolagen gick bra. Hur har det här varit? Jobbigt, <laughs> absolut. Eh, men... Så är det ju, att, att eh, småbolag går i, i olika faser, det är så, så många eh, andra kategorier också. Men just under en räntehöjningsfas, det var ganska länge sedan vi hade räntehöjningar, som ni vet. Eh, då blir det tufft för småbolag. Eh, och Det tycker jag eh, det, det har varit lite slitet utifrån att det har inte påverkat bolagen, deras verksamhet speciellt mycket. Men ändå så var det liksom en, en en härdsmälta i stort sett i hela småbolagssektorn. Och jag skulle säga Ara, vad tycker du om förra året, alltså 2023? Hur gick börsen då? Var det ett bra eller dåligt börsår? Alltså, bra. För om man investerar i index bara? Ja. Eh, och då är det intressant att säga index gick väl upp sådär 17 procent, något där skulle jag ja, tänka ett, mig. Ett väldigt bra år. Ett väldigt bra år känns det ju som. Men då är det intressant att titta på Börsens 800 bolag. Medianbolaget. Hur utvecklades det? Ifall index gick upp plus 17? Alltså jag skulle tippa på att det är, det är lägre än 17, men kanske 12, 11? Minus 12 till 15. Där någonstans. Minus 12 till 15? Ja. Medianbolaget? Ja. Det innebär att du hade ungefär två tredjedelar av de här 800 bolagen som gick minus förra året, det är de små bolagen. Men då förstår du vad smal uppgången var. Och det var ju bara på de riktigt stora bolagen. Så för att driva upp, och de väger tungt i index, för att index skulle gå plus 17. Så att. Som förvaltare, med ett småbolagsmandat, med riktiga småbolag huvudsakligen. Då var det väldigt svårt att huvudtaget komma upp plus. Det lyckades vi, vilket jag är jättenöjd med. Men att slå index det var i stort sett omöjligt. Men hur kommer det sig att det blir så här? Det är just i en sån räntehöjningsfas där man ser att aha, då kommer alla räntekänsliga bolag få det tufft. Fastighetsbolag till exempel, men också småbolag som kategori säljs på. Då lämnar man det eller går kort kategorin för att gå in i andra kategorier istället som inte är lika räntekänsliga. Och det blir ju det här, man egentligen skiter i de olika bolagen, hur de är exponerade för en ränteeffekt. De kanske har pyttelite påverkan på några. Men det spelar ingen roll. Man väljer att lämna sektorn och så säljs det på. Sen upplever jag att jag hör en frustration i din röst när du säger riktiga småbolag. Ja, det där är ju intressant. Vad är ett småbolag? Och Det kan ju det är upp till var och en att ha en uppfattning om. Men jag kan ju tycka lite konstigt när man tittar på de stora fonderna småbolagsfonderna som finns eh, hos banker runt om. Inget ont om dem. De, är, eh, alltså, de följer sina reglementen. Men hur, hur kan man kalla dem för småbolag? Jag tyckte det var lite kul. att titta här i eh, en känd affärstidning. Ska jag inte säga namnet? Det kan du säga. Ja, Dagens Industri. <laughs> här har man tre småbolagsfondernas största innehav. Det är tre välkända fonder. Fond 1. Trelleborg, eh, eh, Balder, Sagax, Skanska. Man snittar på eh, 67 miljarder, <laughs> i, i, ja, 70, i, i, på de fem största innehaven. Så, fond nummer två, Skanska Castellum Sagax. Eh, ganska snarlikt, tyckte jag. Fond ett. Sto där runt 70 miljarder också snittar man de fem största. Så går man in på fond tre. Ja, där har man eh, Castellum. Århus Karlshamn var ju ny då, men det är ändå <går> i den storleksordningen. Sab. Saab. Sab det lilla bolaget. <går> eh, det är småbolag. Enligt småbolagsdefinitionen för fonder. Så att jag skulle, är man nöjd som investerare som att välja en småbolagsfond och eh, veta att de definierar att övergränsen ligger någonstans 90 till 100 miljarder i börsvärde. Eh, och, och veta att merparten av pengarna hamnar i kanske mellan 50 till 100 miljarder i börsvärde och tycker att jag det är småbolag, men då är det ju jättebra. Det skapar en likviditet i de här och de här fonderna är alltid dagligt handlade. I min värld så är inte SKF, Sagax eller Saab småbolag. Inte Skanska heller för den delen. Men det är ju min kanske då något inskränkta uppfattning. Jag tycker det där är stora bolag. Vi har satt gränsen på, i vår småbolagsförvaltning på att vi får inte investera i ett bolag som är över 15 miljarder. Det tycker, det är ju, det, alltså då har jag dåligt samvete. För jag tycker inte det är ett, ett småbolag egentligen. Men det kan finnas intressanta investeringar att göra i, i den nivån. Men tar vi medianen i våra 20-25 innehav, så hamnar man på Eh, mellan 6 och 7 miljarder i storlek. Får jag kontra då med en, eh, ett scenario? Ja. Du investerar i ett bolag som går jättebra. Och du tror att det här är början på någonting ännu större. Det här ja. bolaget har mycket mer runway kvar. Så passerar den 15 miljarder, ja, ja. 20 miljarder. Vad gör du då? Ligger kvar givetvis. Du ligger kvar? Självklart. Och det har vi i Vi har två sådana raketer i Strands Det kan du gissa? Ex vivo? Ja, det är för sig sant. Ja, det är Tre då. Men de har inte blivit jättestora ännu. De kommer okay. bli jättestora och de kommer ligga kvar också. Men Evolution är den stora raketen. Vi, hade ett ingångsvärde, eller vi har ett ingångsvärde på Evolution i fonden på 28 kronor. Oj, ja, ja, någonting har hänt sedan dess. Alltså. Ja, vi var ankarinvesterare och jag var, eh, som, jag var med och, och jag tror att jag var den första som besökte deras eh, anläggning i Riga och såg potentialen. Eh, och det här måste vi bara vara med i. Och sen, ja, det är sällan man under så många år ständigt är, när man möter företagsledningen, så känner man, ja, de levererar på det här, detta kvartal också. Eh, vi har inte haft anledning att vara besvikna egentligen någon endaste gång sen vi gick in. Och det är otroligt, hatten av för Evolution skulle jag vilja säga. Ett fantastiskt kvalitetsbolag. Eh, men väldigt, när vi då gick in och köpte, då hade de börsvärde 3,2 miljarder. Ja. Ett småbolag, definitivt. Men det är klart att vi, vi önskar inget annat än att de bolag vi investerar i ska bli stora. Precis. Så de ligger kvar, så länge de får inte bli mer än 10 av fonden. Ja. Eh, och, och Evolution väger idag typ 3 av vår fond. Och där. Vi har sålt och sålt och sålt och sålt. Det har vi sålt endast, eller, ja, hela tiden. Vi har inte köpt en till aktie i Evolution från, från början. Men och idag så väger ju det, eh, börsvärdet. Ja, vem är jag som sitter och klagar på SKF eh, i, hos andra fonder? Ja, men jag tror inte de fonderna köpte SKF när det var ett småbolag. Nej, okej. Okay, ja, där är skillnaden. Då. Ja, och inte Skanska heller. Men vi köpte Evolution när det var börsvärde 3 miljarder. Vi köpte Beijer Ref, för det är raket nummer två, eh, på 18 kronor. Vet du vad? Johan, vi har fått en hel del tittarfrågor och kom ihåg, jag heter Nordnet-Ara på Twitter. Där så brukar jag samla in Och Det är en person som vill att du pratar om BRF. Ja! Vad händer med den? Gillar du den fortfarande? Absolut! Det? Eh, ja, ja, ja. Eh, och, och, likadant där. Den har då passerat de här 15 miljarderna och drar upp. Och Jag kan säga att tar man bort Evolution och eh, BRF ur snittet på vår småbolagsfond, ja. då hamnar man på ungefär 7 miljarder i börsvärde i snitt. Det, det säger någonting om, om vilken storlek vi har. Jag ska komma till BRF. Men det innebär att vi förval förvaltar, liksom, vi för investerar i ett annat universum än vad de så kallade småbolagsfonderna gör. Och jag vill bara hålla mig kvar där, för att ja. var, jag såg en annan fråga som du tar. Strand, småbolagsfond det är ju fan den sämsta. Hur är det möjligt? Eller något liknande. Eh, ja, om man jämför med eh, småbolagsfonder som är 100% investerade, det vill säga aktiefonder. Strand, vi skulle vägra att förvalta en dagligt handlad småbolagsfond med riktiga småbolag. Det är helt omöjligt. tycker jag. Ja. Vi har en allokerande fond det vill säga att vi hela tiden varierar aktievikten mellan, vi kan gå lägre än 50 procent också, men mellan 50 och kanske 90. Däremellan rör vi oss. Är vi extremt haussade, kanske vi ligger på 90 exponering. En aktiefond, den är i stort sett våra, de här, alltid fullinvesterad. Eh, varför gör vi så här då? Ja. Du kan ju tycka, och alla andra, att ja, det är väl upp till investerarna att själv sköta allokeringen. Ja, kan man ju tycka, men jag tror inte alla är riktigt komfortabla med eller har kunskapen att göra det. Det är inte alltid vi gör rätt beslut där heller. Men som förvaltare så känns det jättekonstigt ifall vi skulle själv se att vi är övertygade om att om vi ett läge, vi att vi skulle tycka att börsen är på väg att gå rakt ner i källan, Det här blir riktigt sur tid. ja. ja bäst jag säljer mina egna in, äh, aktier och min egen portfölj. Men vi har lite inflöde i, i fonden så då köper vi på fullt. Vi ska fullinvestera fullinvesterade för kunderna. Nej, så vill inte vi jobba. Men det är så fonderna fungerar för de är tvingade till att vara fullinvesterade hela tiden. De har en liten, liten kassa de kan regera på. Vi är allokerande. Det är en jätteskillnad. Småbolagsfonden är en blandfond. Det går inte att jämföra med eh, de här småbolagsfonderna, som kallar sig småbolagsfonder, som egentligen är storbolagsfonder och är fullinvesterade. Det är kunden, två helt olika. Men för kunden, är det så att det man kanske missar i avkastningen får man i lägre volatilitet? genom att Nej, Exakt! Kolla på volan. Det är jätteviktigt att jämföra dem. Och så skulle jag tycka också att eh, titta på hur många innehav har en förvaltare? Alltså, vi, eh, tycker jag, vi sliter och jobbar för att ha koll på våra 20-25 innehav och kunna dem hyggligt väl. Jag är jätteimponerad över hur mina branschkollegor klarar av att ha koll på sina fonder, sina innehav. Men, eh, vi ska in på bolagen sen, för nu vill jag ändå ta den här frågan när vi ja. är inne på det här. Eh, om jag jämför er med andra fonder, mm. så har ni, för att vara aktivt förvaltade, eh, och inte, jag vet inte, har ni prestationsbaserad avgift? Det har vi, men den är kollektiv. Och det innebär att eh, om man idag går in i fonden, då får man ta till tillgodo den ryggsäck, det vill säga det high water mark som finns. Eh, och det där, den räknas hela tiden automatiskt upp med ett avkastningskrav och med ränta. Eh, så under de här tre åren från, eh, som vi haft en sämre småbolagsmarknad, så har vi nu ett läge där ah, eh, high water mark från dagens läge, där vi kan börja... Fonden behöver alltså stiga cirka 70 procent innan vi kan ta ut rörlig avgift. Så att idag, och antagligen något år framåt, <laughs> eh, kanske två till och med, eh, så, har, eh, så är det bara fast avgift och då är den 0,9. Det är det jag tänkte på, för att den är lite lägre än många andra ja. eh, i det här fallet. Men är det på grund av till stor del att ni inte köra daglig handlad, att den är månadsvis? Nej, den är lägre den avgiften för att vi också har en rörlig avgift när fonden gör nytt all time high. Men som sagt, just nu så har ju en bit kvar dit. Men det hjälper inte att det är månadsvis handlad? Varför den är månatligt handlad? Det är ju ganska idiotiskt kan de flesta investerare tycka. Man är ju van att bara gå in på, hos Nordnet och bara trycka när man vill göra en förändring. Det är ju jättesmidigt. Ja, det vore ju för kunden mycket smidigare om vi var dagligt handlade. Men jag som förvaltare skulle vägra att förvalta en daglig småbolagsfond med vad jag menar småbolag. För då funkar det så här när man är förvaltare, att du får in ett meddelande ett par gånger om dagen. Så här har flödet varit under natten när marknaden varit stängd. Så här mycket har satts in eller tagits ut. Vad god möte det har du då ingen kassa eftersom du är en vanlig aktiefond och måste vara fullinvesterad, jaha då får du sälja lite av dina Skanska eller så vidare om det är ett uttag. Och på vanliga dagar så är inte det här något problem. För det blir inte sådana jättestora förändringar. Men det är inte alltid vanliga dagar. Rätt som det är så kommer det stora nedgångsperioder. Ja, då behöver du sälja och sälja och sälja och sälja för att möta ut de här utflödena som kommer. Och så är det några krigsrubriker på kvällspressen. <laughs> och då så sätter sig folk och knappar in och så blir det ännu mera Och Det där märker vi när det är på det viset, för då ringer mäklare. För de här fond, fonderna kontaktar ju mäklarfirmor. Vi behöver hjälp, jag behöver sälja fram 800 miljoner eller vad det nu är ur någon fond. Det ska säljas ut jättemycket ur stora fonder. Och vem ska köpa? Ska andra småbolagsfonder, som de har givetvis också utflöde? Nej. Så att där blir det ju en enorm kurspress. Då är det superbra att vara månatligt handlade. Som dessutom är allokerade. Så vi har ju alltid kassa. De bästa affärerna vi har gjort det är när det är de här riktigt stora utflödena ur de dagligt handlade småbolagsfonderna. För då kan vi ligga och fiska in det här. Har det, hände det förra året? Eh, den nedgången var mera liksom långsamt smärtsam, ja. <laughs> ska jag säga. Ja. Eh, det är bättre i, i just de här krissituationerna. Pandemin, typ? Aj, aj, visst, visst. Eller brexit. Herregud. Ja. Alltså, vi har aldrig köpt så mycket aktier på <laughs> ja, men Det gick bra det ändå. Ja. Men nu tänker jag att vi tar BRF, Vi har inte en fråga på det. Den gillar du. Den är större nu. Ja, och jag har gillat den länge. Så när vi investerade i dem ursprungligen, då var de fokuserade på Europa. Skulle bli Europas ledande kylgrossist. Ja, för vad är det de exakt gör? Ja. Det här låter inte så spännande, kylunderleverantörer. Eh, eh, men eh, tänk dig kyldiskar i en matvaruaffär. Eh, de här är, eh, innehåller kylmedier. Och EU fattar då beslut om att nej, de här kylmedierna som då var, användes var inte tillräckligt eh, miljövänliga. Vi behöver fasa ut dem och fasa in mindre farligt. Och så har man gjort liksom ett schema att när, när då de nya som är mindre farliga, de ska vara ett tag, sen ska de fasas ut till några som är ännu mindre farliga. Vilket är jättebra. Och sådär går det. Det är svårt att göra jättehoppet ja. från början för då brakar systemet sönder. Är du då en matvaruaffär eller en kedja så har du att välja på. Att, jaha, nu måste vi ha nytt kylmedia i våra kyldiskar. Hur gör vi? Antingen så, för att det där ska fungera, då måste man skruva upp trycket oftast i de här, för att få kylan på samma nivå. Antingen behöver de byggas om, eller så behöver de bytas ut. Det spelar ingen roll. BRF kommer in som är vinnare här för de levererar till alla de här firmorna som håller på runt om i Europa och servar kylanläggningar. De är Aha. grossisten för var. Så att och då, När vi läste EUs planer, miljömässiga planer framöver, så såg vi att ja, kylområdet, där är det verkligen behövligt med nya kylmedier som är mindre farliga. Och så ser vi den planen framöver med byte, byte, byte. Då förstår vi mm, BRF kommer att Ref kommer vara en lysande affär. Eh, så att, och det var det. Nu har ju BRF, eh, lagt liksom Europa under sig, mer eller mindre. Nu tittar man utåt eh, och nu ska man göra samma sak i USA. För där har man ett skriande behov av att eh, hantera miljöfrågan när det gäller kylmedier. Men hur, hur går den biten för BRF? Har de konkurrenter där? Det finns det, men... Ja, de, de fungerar som en grossist. Så att, den är, Det är en ganska fragmenterad marknad. och Då är det ganska lätt att komma in där. Så att, Jag tror att de vet ungefär hur man ska göra med tanke på att man har gjort det i Europa. Så du är lång fortfarande? Jag är lång fortfarande. Wow, wow, wow. Stopp! Vill du ha förmånlig courtage, personlig service och förmånlig bolåneränta? Vem vill inte ha det? Då ska du kolla in Nordnets Private Banking-erbjudande. För kunder som har 2,5 miljoner kronor i samlat sparande hos oss på Nordnet så kan man bli Private Banking-kund. Det kostar inget, helt gratis. Bara förmåner, inga nackdelar. För att komma upp i de 2,5 miljoner kronorna så räknar vi även med tjänstepension. Så flyttar du in tjänstepensionen blir det lättare att komma upp i det kravet. Och Du gör så här enkelt för att bli Private Banking-kund. Du går in på nordnet.se. Under fliken Tjänster så finns det Private Banking. Klicka på den. så finns det en knapp som heter Kontakta mig. Därefter fyller du i uppgifterna, så kontaktar vi dig och löser allt det praktiska därefter. Kom ihåg att historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. All investering innebär risk. Och Nu tillbaka till podden. Eh, för några år sedan så gjorde du och jag ett... Eh avsnitt i, på EFN, när jag jobbade där. Ja. Och det var ett väldigt speciellt avsnitt för alla gäster, vi hade flera gäster som skulle komma med ett case. Mm. Vad det var med för man för. Jag återkommer till det avsnittet många gånger i den här podden. Men, eh, <laughs> Va? Då var du med och så pushade du för Exvivo Perfusion. Ja. Uh, den kom att ha en väldigt tuff börsresa en period. Ja. För att nu gå som tåget. Ja. Jag riggade dig faktiskt med en delay. Ja. Jag fick en liten slant där och det har gått väldigt bra. Utan att överdriva. Ja, men vad kul! Okej, okay. men vad är grejen i Xvivo Profusion framöver? Och, eller, vad var det som gick bra för dem från början? Eh, eh, XVio är ett svenskt bolag som grundar sig i eh, en, en, en läkares eh, frustration över hur många Eh, transplantationsorgan som man var tvungen att kassera. Man, eh, bara för att man skriver på sitt donationskort att jag är beredd att donera organ X och Y så är det inte säkert att de kommer att användas. För att det kan ju vara att Arra, ja, du har eh, donerat dina lungor och så händer det hemska saker som inte får hända men eh, det är dags för donation. Och så tar man upp och tittar på dina lungor och så ser man att ja, de är lite halvdassiga här. <laughs> Undrar om han har, har rökt, feströkt kanske? Eh, äh, vi vågar inte ta och sätta in dem riktigt. Eh, vi får kassera dem. Eh, och, men med ex vivos modell, väldigt förenklat, man kan eh, beskriva att, att man tog fram en lite kuvösliknande låda vätskefylld. Och det är det fina att den här vätskan måste bytas mellan varje organ förstås, så att det är en repeating intäkt i det, förutom att man säljer lådan. Jaha, där kan man ta ur lungan, koppla in den, stoppa ner den i den här lådan, testköra den och se vad har lungan för kapacitet? Den var lite dassig i färgen men den har full kapacitet. Så det där är ingenting att bry sig om. Den kan vi använda. Plus att lungan, den jobbar ju och mår ganska bra där. Väldigt mycket bättre än om man hade haft den på is i väntan på att mottagaren ska bli färdig, öppnas upp, ta ut dens dåliga lungor och in med de här. Va? Här kan man komma med liksom ett, ett alldeles lagom tempererat färdigt paket in. Vilket gör att resultaten för mottagaren blir mycket bättre. Och man använder många flera organ. Det låter ju bra i det här. Hur är marknaden? Hur har de lyckats? Med lungor, som det man började med, så idag så är ungefär 90 av världens, världens alla transplantationer av lungor använder någon form av x ja utrustning. Okay. Det är alltså en total framgång. Är jätte är jättekul. Eh, och det strömmar givetvis in pengar. Men tittar ni på hur värderas Xvivo? Ja, P-tal 100 eller något sånt här. Inte billigt. Nej, men det är fel eh, värderingsmultipel eh, att titta på, eller indikator för att det nyckeltalet passar inte riktigt på den här typen av bolag. För de tar ju hela sina vinsterna och istället för att blir vinster av aktieägarna eller bolaget så använder man det för att använda att utveckla tekniker för andra organ. Så då har man en box för njurar, för lever och det här börjar nu etableras. Och det stora som är runt hörnet, det är för hjärtan. För hjärtan är det organet som klarar sig kortast tid utanför människokroppen. Så att det måste man Eh, eh, det passar jättebra då att kunna stoppa in i en hjärtlåda. För Då kan man få hjärtat att faktiskt ligga där och cirkulera, jobba, vara i funktion och man kan testa det under tiden. Eh, och Det gör att du hinner få dit mottagaren, du hinner, eh, du får mycket, mycket mer tid på dig. Och Det här är särskilt viktigt eh, i länder där man har stora avstånd. Vi kan ju tycka att vi kan ha det här. Du får ett hjärta i Malmö som blir tillgängligt, men mottagaren är i Kiruna. Ja, tidigare eller nu innan man använder det här så är det, det är ju hopplöst. Det, de kan inte matchas. Därför är kön till att få ett hjärtbyte väldigt lång och tragiskt nog så är det långt ifrån alla som hinner fram i kön. Australien har ju givetvis stora avstånd också. Ja. De tycker att det här är så bra så att de säger att det inte kommit något tillstånd på att använda det här längre. Men vi ser att det funkar så att vi kör ändå, säger amerikanska, äh, australiensiska förlåt, äh, äh, läkemedelsverket. Men läkemedelsverket. Alltså, den används i Australien? Ja. ja. Och, äh, det är lite roligt att här i Q1 kunde vi se att Xviva hade intäkter på 12 miljoner från bara Australien, eh, som egentligen inte får använda den ännu, för det är inte tillstånd. Okay. <laughs> och då kan man förstå, vad blir det för intäkter om det här skulle bli godkänt mera brett i världen? Och det kommer det bli. Men, eh, så här, man har ju... Jag tror det var du som sa det här till mig. Mm. Att många väntar på godkännande för läkemedelsverk och sånt här. Men man underskattar ofta tiden det tar att faktiskt få igång försäljningen från att det är godkänt och så? Absolut. Och läkare är ett konservativt släkte. Om de är vana att skriva ut läkemedel X, så gör man gärna det i fortsättningen också. De är trygga med, de vet hur patienten reagerar på det och så vidare. Men något nytt, det ska ganska mycket till för att de ska byta sitt vanemönster där. Det brukar kräva stora försäljningsinsatser. Men det fina med Xvivo är att vilka är det som gör transplantationer? Det är specialister på transplantationskliniker. Det finns 100-150 stycken i världen sådana kliniker. Det är alltså inte jättemånga att bearbeta. Och de här klinikerna oftast så gör de inte bara hjärttransplantationer utan de gör även lungtransplantationer. Olika transplantationer. De är ju redan vana. De vill ha Xvivus när de gör lungorna. Så det är ju inget stort steg att säljaren ja. som är där för lungdelen också säger nu kommer hjärtvarianterna. Alltså, nu ska jag vara helt ärlig. Nu när jag ryggade dig för ett mm. tag sedan så var det en, inte en jättestor slant. Och jag hade koll på någorlunda den här branschen och att det finns en stor tillväxt och så vidare. Men jag hade inte läst på i detalj för att jag kom fram till att jag har ju, jag kommer aldrig kunna beräkna hur stor marknaden är på egen hand. Och så. Och då frågar jag dig, hur stor är marknaden? Vad kan vara en vinstmarginal när de inte behöver återinvestera? Var liksom, de har en bruttomarginal på 85 procent. Det tycker jag säger allt. <går> och, och, och marknaden är ju jätte, jättestor. Men det är klart, eh, i vilken hur snabbt kommer tillstånden? Vi väntar Europa här närmsta, eh, sen kommer USA om kanske två, tre år. Eh, men hur, eh, för hjärta då? Eh, Lungor redan, nu nj och lever. Man hinner inte producera eh, fram leverapparaten ännu, för det är sånt sug på dem. Eh, det kommer bli ett jättefint bolag och något som jag tycker är jätte, jätteviktigt när man tittar på företag. Det är hur är ledningen? Är givetvis central. Är det här rätt personer för att klara av det här? Det tycker vi att det är Xvivo. Det har det varit hela tiden och det är ägarna en garant av också. För ägarbilden är viktig. Jag gillar ägare av kött och blod och här har vi Bure som huvudägare och Patrik Tigersköld och det är en person som jag högaktning om du får säga något negativt om vivo, vad skulle det vara? Vad är liksom det sämsta med det här caset? Mm. Bra fråga. Eh, jag, jag tror kanske att man har varit lite dåliga på att kommunicera ut. Eh, det blir, börjar bli bättre. Man har inte varit eh, man har inte lagt krut på att kommunicera till finansmarknaden. riktigt. Det du tycker vi går vidare på ett mm. nytt aktiecase. Vi har fått en fråga från någon som undrar ifall du kan lyfta fram din favoritaktie i portföljen som idag inte gör vinst alls? Mm -hmm. vi har ju, huvudsakligen så har vi ju precis, som, som tumregel att vi ska ha väldigt fina bolag som är vinstgenererande och har starka balansräkningar. Sen kan vi ha små kryddor. Eh, och för att hitta ett bolag som eh, är, som inte gör vinst, eh, då får vi då gå till den där krydddelen. Ja, och det är väl egentligen bara två bolag som finns i den kryddlådan. Men, men där skulle jag säga Guard. Guard Therapeutics, det är ett läkemedelsforskningsbolag, så det är väldigt hög risk. Så det ska man veta. Och dessutom tror jag att de ganska snart kommer ha en ny mission Vi får se om, om den blir... Man sa att den skulle komma redan vid årsskiftet för att man ska göra sin fas, fas 2b-studie. Och man har en hel del pengar i kassan, men den där studien man man vill ha ytterligare muskler för att sen ha bättre förhandlingsläge efter. Den. Så att den där, det är ingen eh, brådska riktigt men det lät på företagsledningen att det skulle komma en ny nyemission efter årsskiftet. Eh, det har inte kommit ännu eh, och då kan man tolka det på olika sätt. Antingen eh, så eh, är de försenade men det verkar inte vara för man har börjat rekryteringen till den här studien och så vidare så man följer det, den planen. Men då kan det också vara att man har diskussioner med någon annan aktör förstås eh, och, om att någon, kanske då eh, läkemedelsbolag eller annat går in i den här emissionen. Så kan det vara. Eh, eller så kommer man inte i hamn med det eh, och då blir det väl en, eh, då en, en företrädesemission till oss aktieägare. Men den eh, och det är, det är ett forskningsbolag. De ska inte eh, tjäna vad pengar. Vad forskar de på? Eh, bra, det är eh, njurskador. När man gör en stor eh, hjärt Eh, operation. Vad har det med njurarna att göra? Ja. Tänker man gör en hjärt... hjärt eh, eh, görs tusentals eh, per dag skulle jag säga i världen. Eh, och, eh, då är det ganska vanligt att njurarna får skador eh, runt den operationen. När man kopplar in en hjärt maskin eh, så blir det en påfrestning för kroppen och njurarna tar skada. Och har du redan lite utsatta njurar, ofta kan det vara liksom, om du ska göra en Vad heter det? Käll hjärt kärls Ja, en ja, stor det är, hjärt ja. <här> ja. Så kanske du är, är lite överviktig, du kanske har diabetes, kroppen är redan i en, en lite påfrestad situation. Där är komplikationsrisken jättestor på njurarna. Då kan man ta det här eh, preparatet eh, där man tar det precis innan operation, under operation och dagen efter tror jag det är, vid 3-4 tillfällen eh, för att skydda njuren. Eh, och då har man kunnat mäta att efter 3 eh, månader så de patienterna som fått det här eh, har friskare njurar än de andra. Och det kunde ju bli alldeles strålande att ha det här som en, en standard eh, eh, då preparat i samband med den typen av stora hjärtoperationer. Men, ta det här inte på fel sätt, men jag kommer ändå ställa den frågan. Men Har ni på Strand kompetensen för att värdera möjligheten för ett fas 2-bolag? Egentligen bolag? gillar jag inte alls att investera i den här typen av bolag. För att vi är inte läkare. Eh, och även om vi vore det, så skulle... Så, man vet inte utfallet. Men det är ganska lockande. Eh, och vi... Jag vet inte hur många bolag som vi har dissat. Men vi vill se, där vi vågar oss in, då vill vi se exceptionellt goda möjligheter som sticker ut jämfört med andra. Och det gjorde vi när vi gick in i Wilson, ett av de få bolag som vi investerade i. Och vad är Det ja, det är väl kanske fem år sedan som det kom bud på Wilson. Det var en fantastisk affär för oss. Eh, det här är en, en liknande utifrån att vi gillar inte att, aha, eh, no, vi hittar på någon medicin ja. som ska vara bra för någonting. Ja, och du får ta den medicinen i, i, i nu fyra år, får vi se ifall dina symptom går ner och så ska vi mäta vad du får för biverkningar. Det är ju helt omöjligt att veta hur det här kommer sluta. För att det är en så lång tid. Här är det frågan om att du tar ett preparat i samband med en annan operation. Du, eh, det är som du tar det under några dagar. Sen ska du läsa av det här efter tre månader. Hur funkar det? Eh, risken att du får massor av biverkningar, eh, den är ju minimal utifrån att du tar det på så kort tid. Och ja, Får du huvudvärk och mår illa, ja, det får, gör du antagligen ändå under den tiden du gör en kranskärlsoperation skulle jag säga. <laughs> eh, så att eh, jag gillar i det avseendet. Det är en begränsad tid man tar preparatet och man vet när man ska läsa av den. Det gör det mycket enklare att få klarhet i det. Eh, men ändå extremt hög risk. Så att det är en stark krydda. Du sa att du hade två kryddor, vad var det andra? Det är faktiskt ett onoterat innehav. Aha. Mm, det får vi också ha. Ja, Det visste jag inte mm. att ni har. Ja. Eh, Disruptive pharma. Det är Maria Strömme och hennes forskargrupp som har fått fram ett eh, preparat i Uppsala som har en väldigt bra absorptionsförmåga. Så alltså om man lyssnar bara på det här avsnittet kan man få en bild av att i en hälsoläkemedelsfond. Det är en mm. hälso det är, ja, det är vivo det. Ja, X-vivo väger ju lite grann i det. Men det är med text snarare. Ja. Men de där kryddorna, ja. det ligger ju på det, det är mera riskforskningsnivå. Men då tänkte jag ta en fråga på, kan du dra fram ett case, likt med RF, men kanske mindre, ett riktigt småbolag då? Som är riktigt tråkiga, förbisedda, men ändå Levererar. Vi kan ta eh, två. Lindab och Invido. Eh, ventilationsrör. Titta upp i taket. Här har vi ett innertak, så går inte att se vid ventilationsrören. Men där ovanför ligger det säkert Lindab rör. Ganska trist verksamhet egentligen, eller trist produkt. Men jättefint bolag. Eh, levererar. Invido. Fönsterbolag är ju inte superspännande heller. Men även där, de managerar det här jättejättebra. Eh, och båda de här bolagen är eh, vinnare på taxonomin, alltså EUs miljöregelverk utifrån hur gröna fonder måste ju framöver investera och räkna, Jag kan säga att du räknar taxonomipoäng för att kunna ha din då hållbarhetsfärg. Eh, och eh, då har vi två stycken eh, som bolag som ger full poäng eh, och som kommer vara jätteeftertraktade för de här fonderna. Det är Invido och Linda. Är inte det lite samma som BRF fast på ett annat sätt? Ja, men BRF har en fantastisk tillväxtsaga i också. Ja. Eh, och eh, jag tror inte att eh, Lindab kommer lägga sig under eh, den amerikanska marknaden. Så som jag tror att BRF kommer göra. Eh, och vi hade en till titta fråga mm. Som handlar om att du fick välja svenska småbolag eller globala småbolag. Vad väljer du då? Du får, du får liksom inte mixa. Liksom. Nej. Nej, det skulle jag aldrig göra. Enbart svenska. För att det är bara här som vi kan ha kompetensen att göra bedömningen på företagen och bedömningen på företagsledningarna. Eh, där vi kan luska, vi, kan, vi har ett nätverk som vi kan ta reda på, är den här personen eh, lämplig för uppgiften? Eh, jag har absolut nada koll på eh, småbolag ute i världen. Det räcker ju att vi går till Norge eller Danmark så hamnar vi ofta på läktaren för att det är svårt att gå in i den typen av bolag. Det här nätverket du nämner, vad är det för människor? Ja, men det kan vara helt enkelt att vi att vi har följt något bolag en längre tid och vi kanske inte varit investerade i det, men vi har följt det. Vi har sett att där är en väldigt bra CFO. Men vi kanske inte tydligt bolaget var tillräckligt spännande för att investera. Och rätt som det så dyker den här CFOn upp i ett betydligt mer spännande bolag där vi ser att det här, det är nog ett bolag som passar den personen perfekt. Och då, aha, hur ser övriga då ledningsstruktur ut. Och då kanske vi inte har helt koll på den vdn, men vi vet att vdn har varit vid något annat bolag tidigare och då kan vi, ja där har vi ingångar. I det. Vad tyckte ni där? Hur funkade det? Då kan vi prata med dem och så får man, man gör liksom en research på ledningen. Det där är jätteviktigt. Jag kan säga, jag kommer inte säga några namn, men under Strands tid så har vi rödflaggat fem stycken börs-vdar och bolag, att de här investerar vi inte i. För something is fishy. Fyra av de fem har sedan häktats. Okej! Okay. Eh, ha. Ingen har blivit dömd. Så att eh, det ska inte fan någon skugga på dem. Men man blir inte dömd i Sverige i stort sett. Eh, men jag tycker att det där, att vi har lyckats eh, hitta... Ah, det här är eh, någonting som inte stämmer. Vi kan inte kanske sätta fingret på det. Man blir ju nyfiken på de där namnen. Det förstår jag, men jag kommer inte säga det. Men vi ska runda av detta. Och Jag tycker att vi rundar av det bästa sättet genom att ta en sista tittarfråga. Som undrar ifall du tror att det vänder för småbolagen snart? Ja, och det tror jag för att det hänger helt på räntan. För att det är, som, investeringsmarknaden har blivit tematisk. Den följer väldigt mycket olika teman. Och nu räntan har varit att man har växlat över, som jag sa, bort från fastigheter, bort från det som är ränterisk, det vill säga småbolag. Småbolag har haft en mardrömsnedgång under två och ett halvt år här, från krigsutbrottet. Om nu vi får en räntesänkning i Sverige, vilket vi är helt övertygade om att vi kommer få väldigt snart, antagligen tre, fyra stycken här under året. Eh, för att Europa kommer gå före USA med sina räntesänkningar. Eh, då så tror jag att det där eh, investerarklustret, jaha, räntesänkningar, hur ska man göra då? Så gör man tvärtom mot vad man gjorde när det var räntehöjningar. Så då tror jag att det finns alla förutsättningar för att vi kommer få en bra marknad för småbolag. Kort och gott, räntesänkning ger en rejäl boost på småbolagssidan. Så är det. Du Johan, stort tack för att du var här. Vi har fått hur många insikter som helst. Och Vi är tillbaka i Sparpodden redan nästa vecka. Det får du inte missa. På återseende. Tack, Johan. Tack, Ara.